Hej hej, då är vi tillbaka här med en ny video på min kanal och idag kör vi lite... Nej, vi kör den. Jag menar, vi ska prata lite om sommarlovet och sånt. Jag tänkte börja med att säga, för jag tror att jag har varit inaktiv och... Ja, det är typ allt jag har att säga. Jag har inte så mycket mer att säga, och förutom att jag kommer vara lite inaktiv med på sommarlovet. För jag vill ha lite chill-tid också. Bara spela utan att spela in. Ja. Jag skulle jättegärna vilja spela in mycket på sommarlovet, men jag måste ta lite lugnt. Politiskt. Ja. Men jag är riktigt ledsen för att jag har varit inaktiv. För ja, jag köpte en ny dator, så bla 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 bla. Så har jag inte haft något inspelningsprogram. Men nu har jag fixat action. Okej, jag har världens sämsta pickaxe nu här på Xbox. Det är en riktigt bra server. Jag skriver IP när jag skriver. Om ni undrar varför de här bloxarna är rosa svarta, det är texture packet som inte har gjort glowstone. Jag är så ovan med att spela in, så jag blir lite tyst när jag ska prata om att jag inte kommer bli så aktiv på sommarlovet. Men då vet ni i alla fall det, så ses vi i nästa video. Jag ska göra min dans. Min fina dans ska jag göra. Hej.